Hej Pickel, vad ska du göra idag? Kör du ut lådor till byggarbetsplatsen? Det är jättebra. Titta, där är taxen Jeremy. Hej Jeremy. Titta, trafikljuset visar rött. Det är bäst att vi stannar och låter honom passera. Sakta ner Pickel. Vad är det som är fel? Kan du inte sakta ner? Åh nej. Flytta på dig Jeremy. Åh nej. Pickle, är du okej? Det är bäst att vi ropar på bärgningsbilen Tom så att han kan hjälpa oss. Tom? Du Tom, pickupen Pickle behöver din hjälp. Hon är med Jeremy vid korsningen nära byggarbetsplatsen. Skynda dig Tom, vi är nästan där. Hej Pickle, Tom har kommit för att hjälpa dig. Tack för att du stannade hos henne Jeremy. Nu kan du åka. Nu börjar vi tillbaka Pickle till verkstaden och fixar till henne. Vad är det Tom? Är trädet i vägen? Åh nej. Okej, vad ska vi göra? Har du någon idé? Vad är det då? Ska du bärga henne baklänges? Jättebra idé. Snyggt jobbat. Nu drar vi bort Pickle från trädet. Fantastiskt. Nu åker vi tillbaka till verkstaden. Då så, vad var det som gick snett Tom? Varför körde Pickle in i trädet? Tror du att det är något fel med Pickles bromsar? Åh nej, det måste ju ordna till genast. Vad ska vi göra först? Behöver Pickle nya bromsskivor? Jättebra idé Tom. Har du några i reserv? Var är de? Här är de. Vi börjar med att ta loss den gamla bromsskivan. Perfekt! Nu provar vi med den nya. Passar den? Fantastiskt! Hur känns det där, Pickle? Tom, är det något mer på Pickle som gick sönder i kraschen? Vad då för något? Ja, nu ser jag det. Hennes backspegel måste ha brutits av när hon slog emot trädet. Oroa dig inte, Pickle. Jag är säker på att Tom vet precis hur man fixar det. Här har vi några extra backspeglar. Välj noggrant, Tom. Har den rätt storlek? Inte den? Okej, den är för liten. Vad sägs om den i mitten? Perfekt, den har precis rätt storlek. Ska vi ta bort den trasiga backspegeln först? Jättebra idé. Nu ska vi se om den nya spegeln passar. Perfekt. Är Pickle klar för att fortsätta jobba Tom? Varför inte? Åh nej. Det är en buckla på Pickles motorhuv. Vet du hur man lagar det Tom? Kanon. Vad behöver vi? En vaskrensare. Bra idé Tom. Vad gör vi först Tom? J-
Jättebra jobbat. Det där ser perfekt ut. Eller vad säger du, Pickle? Det där är perfekt, Tom. Hon ser ut som om hon vore ny. Nu kan hon fortsätta arbeta. Hej då, Pickle. Hej då, Tom. Vi ses snart. Hej, Charlie. Det verkar som att det är fullt upp idag. Åh nej, Charlie. Din krok gick sönder. Men du, ta det lugnt, Charlie. Bangspillen Tom kan logga dig på nolltid. Vänta här så hämtar jag honom. Hej, Tom. Kranbilen Charlie har problem. Nu kör vi. Ja, Tom. Bara fortsätt att köra. Tom, kan du hitta Charlie? Titta, där är han. Vi skyndar oss. Hej Charlie, Tom är här. Vi tar med dig till verkstaden, Charlie. Ganska tungt, va? Kom igen! Till verkstaden, allihopa! Charlie, Tom ska kika på dig nu. Först av allt måste vi byta ut kroken. Vi ska se vad vi har på lager. Kan den här funka, Tom? Du har rätt, den är inte tillräckligt stark. Den här då? Du har rätt, det är ju ett ankare. Den här då? Perfekt! Du ser bra ut, Charlie. Och allt tack vare Tom. Någonting mer, Tom? Det där roterande däcket funkar inte som det ska. Tom, vad föreslår du? Ja, du har rätt. Vi försöker fixa det med skiftnyckeln och se om det funkar bättre. Här! En styck skiftnyckel. Perfekt! Charlie! Kolla om ditt roterande däck fungerar nu. Underbart. Vad är det, Tom? Är något fel? En trasig strålkastare. Det kunde vi lätt ha missat. Men jag antar att det inte är några problem alls för dig, Tom. Jag är säker på att du kan fixa det hur lätt som helst. Vilken storlek behöver vi på Charlies nya strålkastare, Tom? Vad tycker du, Tom? Ja, du har rätt. Den där verkar perfekt. Charlie, du har en ny strålkastare nu. Visst är det bra? Thank you.
Är det någonting annat som du tänker på, Tom? Bra idé! Vi tvättar av, Charlie! Nu börjar vi! Woho! Nu ser du ut som om du vore ny, Charlie. Mm-hmm. Vilken förändring! Jättebra gjort, Tom. Hej då, Charlie! Tom, vi ses senare. Hej då! Hej Francis! Det verkar som att du har en fullspäckad dag framför dig. Mhm. Men Francis, är du okej? Oh, det där kunde ha blivit farligt. Oroa dig inte Francis, vi kan fixa till dig. Bara vänta här så ska jag hämta bärgningsbilen Tom. Han kan hjälpa dig. Mhm. Du Tom, är du på väg tillbaka till verkstaden? Uh-huh. Vet du Tom, du kanske behöver vända igen. Gaffeltrucken Francis har problem. Han behöver din hjälp. Uh-huh. Tack Tom, du är så snäll. Kom, nu åker vi och hjälper Francis. Men var är Francis? Där Tom! Titta där! Francis väntar på oss! Försiktigt Tom! Hej Francis! Tom är här för att hjälpa dig! Till verkstaden allihopa. Nu sätter vi igång. Så vad gör vi först Tom? Ja, gaffeln har blivit böjd och det är farligt. Ja, du har rätt. Vi byter ut gaffeln. Uh-huh. Kan den funka, Tom? Ja. Perfekt. Tack så att du gör sig av med den gamla gaffeln och sätter dit en ny. Och vi är klara! Du ser jättebra ut, Francis! Men titta, Tom! Vi måste ordna till färgen! Där, Tom! Funkar den, tror jag? Dags för ett nytt lager färg. Kanonbra jobbat Tom. Du ser så mycket bättre ut nu Francis.
Oh-oh, vi har mer arbete att göra, Tom. Ja, vi måste göra någonting åt det där varningsljuset. Funkar den? Inte. Okej, men det här då? Inte. Det då? Perfekt. Jättebra jobb, Tom. Allting ser perfekt ut nu. Ha så kul, Francis. Hej då. Hej då, Tom. Vi ses senare, vi med. Vad är det som är fel, Frank? Har du fått problem? Vi ringer bärgningsbilen Tom. Han kommer kunna hjälpa dig. Tom, din vän Frank har hamnat i trubbel. Du måste åka och hjälpa honom. Åh, Frank är inte här. Kanske där borta. Titta, Tom. Vi har hittat Frank. Vi behöver hjälpa honom. Annars kommer inte staden att vara skyddad mot eldsvåror mer. Hej, Frank. Nu är du räddad. Perfekt. Nu åker vi tillbaka till verkstaden. Okej, Tom. Är du redo att laga brandbilen? Då kör vi igång. Först måste vi byta grillen. Den är ju helt trasig. Wow, det ser bra ut, Frank. Vad ska vi göra nu, Tom? Självklart, Tom. Vi byter ut hjulen. Vi behöver 6 stycken. Men vilken hög med däck ska vi ta? Ja, självklart. Jättebra, Tom. Oj, det är ett hål i vattentanken. Det måste vi laga, Tom. Wow, Tom, vad är det där? Ska du fixa hålet med den här svetsen? Fantastiskt, Tom. Ja, Tom. Har du något annat till oss? Wow, Tom. Kanon. En ny stege. Ah, du behöver ett nytt blåljus, Frank.
Tom, kan du göra någonting åt det? Jättebra, Tom. Vi ses nästa gång, Frank. Och bravo, Tom. Hej då, mina vänner. Come on.